Vatikanet er verdens minste stat, men gjennom den katolske kirken har den en enorm internasjonal innflytelse. Katolske.no har besøkt Vatican News, som daglig bringer nyheter fra Vatikanet til hele verden. Hjertelig velkomne til Vatikanradioen med meg, Charlotte Smeds. På nærmere 50 språk bringer Vatican News siste nytt om den katolske kirkens virksomhet. En av journalistene er Charlotte Smeds, sjef for den nordiske redaksjonen. Vatican News, som tidigare var Vatikanradion, är Heliga Stolens officiella kommunikationskanal med världen, kan man säga. Så det är påvens kanal via alla dessa olika språk som finns här. Det närmar sig 50 olika språk. Och redaktioner då från olika länder i världen, olika verkligheter. I nærmere 20 år har den svenske journalisten hatt sin arbeidsplass her i Vatikanets lokaler, med utsikt til et av Romas mest berømte byggverk, Engleborgen. Hva gjør hennes redaksjon? Vårt oppdrag er å ta det påven sier og det påven gjør, og berette om det for de olika länder. Så vi har nyheter på svenska, norska, danska och finska här. Om det är någonting viktigt som händer i Norge, Danmark, Finland och Sverige och Island, så skriver vi de nyheterna på italienska, som är vårt arbetsspråk. Och så ser vi till att våra kollegor kan ta del av de nyheterna, så att det är både från Rom till världen och från världen till Rom. Pave Frans kommer til sin ukentlige generalaudiens på Petersplassen, og Vatican News dekker begivenheten. Pavens ord har en enorm innflytelse, fastslår Charlotte Smeds. Når påven taler, så lyssnar ikke bare katoliker, utan man lyssnar og vil høre hva han sier om saker. Og vi har sett i påven Franciscus, en påve som uppmärksammar miljöfrågan. Vi har sett en påve som är alltid en mån om att främja fred i de stora våldskonflikterna i världen. Och dialog är väl framför allt det som kyrkan ständigt påminner om, att det är det redskapet vi har. Charlotte Smeds jobber for tiden nærmest på en byggeplass, for Roma forbereder seg nå på neste års store begivenhet, det hellige år. En særlig anledning til å få tilgivelse for sine synder. Og nå nylig, bare i mandag, så kom det apostoliske penitensiariets oppmaning, dekret om hur man kan få de olika avlaten och vilka kyrkor och vilka platser och vad man ska göra för att få dem. Och då måste allt detta liksom översättas och förklaras. Så det är lite den här kanaluppgiften vi har också, att det kommer kanske texter som är lite svåra från statssekretariatet, och så ska man förklara det för de troende och även andra i Norden. Fra Sankt Peter til dagens katolske kirke er den kristne tro brakt videre til stadig nye generasjoner. Dette gir jobben vår en dyp mening, sier Charlotte Smeds i Vatican News. Jeg tror at man kjenner et slags ansvar over at forvalte hele det her trosarvet som har forvaltats gjennom tiderne. Og at liksom gi det videre. For katolsk.no, Arndt Stefansen, Vatikanet.